Hej och välkommen! I den här delen ska vi prata lite grann om vad som gäller vid praktiskt eftersök. Hej och välkommen! I programserien Hundskolan får du följa med när vi gör våra hundskolreportage till tidningen. Vill du se den här filmen i full längd med alla övningar och instruktioner? Kika då på våra erbjudanden om att bli prenumerant. Vanligtvis vid viltolyckor är det eftersöksjägare som jobbar på uppdrag av Nationella viltolycksrådet, NVR. De här eftersöksjägarna har lagt in massor av tid på att utbilda sina hundar till att klara av både tuffa och långa eftersök. Att vara aktiv som eftersöksjägare kräver ett stort engagemang och ett osvikligt intresse. Ibland händer det att de här eftersöksjägarna inte finns tillgängliga. Och då kan du bli uppringd som har en erkänt duktig viltspårhund. Har det skett en viltolycka så får du information om händelsen genom polisen med kontaktuppgifter till den som har varit med om olyckan. Och i de här situationerna kan det vara svårt för uppgiftslämnarna att ge bra uppgifter. Då de oftast hamnar i en liten chocktillstånd när de har krockat med ett djur. Men du måste ändå försöka få en så bra bild som möjligt om vad som har hänt. Och det svåra är att få en uppgift vart det har hänt efter vägen. För där är uppgiftslämnarna ganska diffusa. Nu är det ytterst sällan man blir utringd till ett sånt här viltolycka. Utan det är oftast de eftersöksjägare som har utbildning som har de här uppdragen. Däremot vid skadeskjutningar kan du bli tillfrågad om du kan ställa upp med din hund på ett eftersök. Även här gäller det att ta reda på så mycket som möjligt om vad som har hänt och vad plats innan du börjar själva spårarbetet. Vilka fynd kan man göra i spåret? Man kan hitta benrester, vom, man kan hitta blod och läsa ut av färgen på blodet vad träffen har varit. Man kan hitta pälsrester och utläsa ifrån pälsen vart träffen har tagit. Jag själv i några tillfällen blev upplyst om att viltet har gått ut åt höger. Men när jag kommer fram till skottplatsen, då har hunden vilja gå åt vänster. Och det gäller att man har mod att lita på sin hund. Och då har jag bara om jag vet att jag är ett sammansvetsat team där vi har tränat mycket, jag och min hund, på olika situationer. När det gäller eftersökshunden så är det med den som med alla andra hundar som ska användas i praktisk jakt. Att den ska få den träning den är i behov av för att kunna utföra ett effektivt arbete. Börja träna med den unga hunden utan krav och att spåren inte är för långa så att man tröttar ut hunden. Även om jaktsäsongen snart startar kan det ändå finnas ett mervärde av att fortsätta utbilda och underhålla de hundar som ska användas som eftersökshundar. När vi behöver en hund för att spåra klövvilt så bör den hunden ha fått en god grundutbildning. Men även att man bibehåller kunskaperna hos hundarna genom regelbundet träna viltspår som är lagda med många olika förutsättningar. Både när det gäller underlag och miljö men även under olika väderleksförhållanden. Med rätt träning och genom att delta i praktiska eftersök får hunden och föraren en viktig erfarenhet som i längden effektiviserar eftersöksarbetet. I det här avsnitten har du sett när jag jobbar med fyra av mina hundar. Forsarna Pedro de Val de Cézé, Jassa de Nid Audoblé, Ganyos Calibra och minstingen Petitvalpen Grand Lexos Elisa, eller Hedda som vi kallar henne. Lycka till med den fortsatta träningen! Men avslutningsvis, oavsett om man tränar sin hund för att gå prov eller om man vill träna för att ha en bra eftersökshund så måste hunden uppleva träningen som lustfylld så att den har möjlighet att lyckas redan från början. Som hundförare måste man ha tålamod
Och i arbete med hunden är det envishet, noggrannhet och ödmjukhet som ledord som jag tycker att varje hundförare ska ta med sig. Nästa gång kommer jag ge lite tips och råd kring inkallning. För mig är det ett av de viktigare kommandona att säga hit så ska hunden komma, oavsett störningar. Tack ska ni ha. Vi ses i nästa avsnitt av Hundskolan. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Du behöver också försäkra dig om att markägaren är informerad om att det kommer att ske ett eftersök på deras mark. Man vill ju även veta om de har försökt spåra med någon annan hund eller om jägaren själv har gått i spåret för att han trodde att viltet bara låg en liten bit in i skogen. Vart skedde skadeskjutningen? Var det flera djur? Var det en grupp?